Västervik, skärgårdsstaden i Småland, ligger på den svenska ostkusten. Inom 2 timmar från Västervik bor 1 miljon människor. Med 5 000 egna öar, kobbar och skär och med 3 600 kvadratkilometer oslagbar natur är vi en av södra Sveriges största kommuner. Västervik har funnits sedan 1200-talet. Då låg staden längst in i Gamlebyviken, men 1433 flyttade Västervik till sitt nuvarande läge. Dansken anföll oss sjövägen. I snart 600 år har Västervik utvecklats och utmanats. Nya Västervik byggdes upp runt kyrkan Sankt Gertrud. Västervik bränns ner av danskar och när staden sedan byggs upp igen etablerar sig Västervik som ett av de ledande båtvarven i Sverige. Dansken gav sig inte. Ännu en gång brände de ner både Stegeholms slott och staden. Stegeholm blev till ruin och restes aldrig, men staden byggdes upp med en ny stadsstruktur. Järnvägen kom till staden och byggnader för lasarett, läroverk och fängelse kom till. 1933 fyllde staden 500 år och de första kamparna slår upp tälten vid Lysingsbadet och la således grunden för Västervik som nationell spelare på turistkartan. Nästan 600 år efter det Västervik grundades består kommunen idag av 37 000 invånare, fler än 3 700 företag, 5 000 fritidshus, 350 föreningar, 400 000 gästnätter och oändligt med vacker natur. Både varumärken och personligheter har satt Västerviks kommun på kartan genom åren. Välkommen hem. Välkommen till Västervik.